Tjej och Kim, det var jag och Kim. Välkommen till min kanal. Hoppas allt är bra med er. Idag ska vi tillaga björn. Björnstekt med rotfrukter och en madeirasås. Gjort på ett sånt vin och lite grädde och kramfärsch. Men något som är speciellt idag, vi har med oss en hemlig gäst. Vi har med oss... En trolig. Tese, hallå Tese, kan du vinka till kameran? Bra med dig. Hej, hej. Hej. Jajamensan. Ja. Var befinner du dig? I Budapest. I Budapest, ja. Och det är jävla corona, vi kan inte träffas heller, så... Vi får göra detta på avstånd. Annars hade vi gjort... Vad sa du? Ja, det är tur det. Vi får hoppas inte de stänger av det, för då blir våra liv tråkiga. Men vi sätter igång nu. Så du får hänga med där kameran. Du är med hela filmen. Tutar vi väck TC lite där. Jag ska visa vad ni behöver för att tillaga denna rätten. Och jag har aldrig ätit björnkött. Jag har aldrig tillagat björnkött. Så det här blir en utmaning till mig. Nu kör vi. 500 gram. Björnstek, svartpeppar och salt, smör, rödlök, 10 enbär, madeiravin, 2 deciliter ska det vara, grönsaksbuljong, grädde, crème fraîche, potatis, 1 röd paprika, 1/2 paprika, vad fan har den hel för? Vi sa en. En halv. 2 morötter. Jag skulle ha haft svartrötter. Men det hade de inte, så. Jag säger som vänner och vänner. Det går precis lika bra med selleri. Så vi tog rotselleri. 1 gul lök. Sen skulle jag ha haft sirap här. Men det var inte. Det var slut. Och vi kan göra. Vänner och vänner säger inte detta. Men tokoko säger det. Det går precis lika bra med. Honung. Då sätter vi igång. Vi ska salta och peppra björnköttet in i ugnen 100 grader i 20 minuter. Så vi börjar med det. Saltar vi lite. Så här som Tina, var inte rädd, var inte blyg med saltet. Och svartpeppar. Börjar med lite vitpeppar här. Ja, TC är med där också, om ni ser han. Hallå TC. Hej, hej! Det var på ett litet turn där. Från några inkomna tittare. Då tar vi svartpeppar och så pepparna lite. Vänder vi på det. Så 20 minuter ska detta vara då i 100 grader. Så när jag har smort en form här med lite olivolja, tänkte jag. Det stod inte något sånt, men jag gör det. Så lägger vi i dem här. Så, in i ugnen. Ja, det har faktiskt gjort. Jag har satt på den innan. En extra klocka där och påminner mig. Du är tidtagaren. Har vi en TC, zoomar vi in den. Du. Jag är från mellan 8 på kvällen till 5 på morgonen och får inte lov att gissa sig ute. Ja. Det är tragiskt, men... Ska du gå ut med hunden inte längre än 500 meter från... Från bostad? Från bostaden? Nej, det är ju skit. Då kommer polisen och du inte har mask på dig. Så får du böter. Hur mycket är böterna då på? 8000 för intertrav om du inte har... Mask? Vi får inte vara med om 5 i grupp eller max. Ja, ni har bara 5 ju. Ja, vi har 8. Sådär, nu har det gått 20 minuter. På den. Så vi tar ut den. Och så ser den ut. Nej, det var inte mycket färg de har fått. Den har bara blivit lite ljummen. Under tiden här nu så har jag... Nu ska vi se. Vi ska filma lite. Har jag hackat lite. Håller på med paprika och sen ska jag ta purjolöken. Sen ska det i och så skiva dem också. Sen ska allt i där och så ska det ringlas. Egentligen ska det vara sirap men jag får ta honung. Så vi återkommer.
Jag har skivat, jag har bara potatisen kvar att skiva. Jag har höjt ugnen till 175 grader. Så allt detta som ligger här, det ska på i pannan eller något sånt. Då lägger vi grejerna vi skrev i med potatis. Vad jag fattar det som i receptet ska det bara i med alltihop. Jag vill ja, det ska bli sådana smaker då. Jag bara blandar här lite. Oj, helvete. Forkar åt platsen då, men jag vet. Ja, det ska få. Kan det bli bättre? TC, han är nyfiken. Hon fan ser jag ut en gång, så vi får följa med honom. Hallå, TC. Så, blöd. Nu tänker ni väl, hur vet han när björnköttet är färdigt? Jag läste precis receptet igen. Att du ska ju ha en sån termometer så vi stoppar in det i köttet här. Så när det är 60 grader så kan jag ta ut björnköttet så får vi se hur det är med de andra. Den är färdig nu, så nu ska vi sätta in. Så, och så startar vi ju den. Så, då var björnsteken och rotfrukterna inne i ugnen. Nu är det dags att tillverka såsen. Och vi ska ha rödlök som vi hackar fint. Bröner ut med lite smör och enbär och vitpeppar ska jag ha i där. Sen ska det få gotta sig där och sen ska jag tillsätta vinet och så ska det fortsätta där och sen till sist så tar jag grädde och crème fraîche. Vi ska börja med att ta lite rödlök. Nu ska vi lägga i crème fraîche. Ja, den är lite 58 grader. Det är bra att ha koll på tiden till sig. I med den där. Och sen ska vi ha grädde. Grädde är fint. Det är det som gör en till man. Hallå Leila. Tack så mycket. Lite grädde. Man kan dricka det också. För jävla gott. Gott, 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 gott. Ni får bli så här lite hackigt. I med grädden där också. 2 deciliter sån här ska i. Så är det 2 deciliter. 1. Nu har vi 60 grader. Nu ska vi ta ut björnkött. Folk de tänker, hur ser björnkött ut? Nu kommer ni få se. Detta är live med Tokyoki i Perstorp. Det är torsdag, det är tredje advent. Så. Men jag kommer göra en liten annorlunda. Jag kommer hela röva in på detta här för att han som har skrivit det receptet är från Ica. Han måste vara lite kukubello. Hallå Maja. Då ska nej, jag vet inte vad björnen hette. Men något namn hade den säkert. Då ska den få ligga och gotta sig där liksom. Så, då har vi skärt upp köttet. Och det har en jävla fin färg måste jag säga. Tyvärr tar rotfrukterna längre tid än planerat. Så vi hoppar det. Såsen är jättegod. Så jag ska bara prova detta. Så, nu har rotfrukterna varit inne mycket längre än vad det står i receptet och jag har fått fylla på med lite vätska och sånt. Så nu ska jag äntligen prova björnköttet. Så, då har jag äntligen blivit färdig med rotfrukterna och björnköttet. Det är rätt fint. Där kommer bild här sen bredvid. Där. Det ska bli spännande detta. Och se hur det smakar. Aldrig ätit björn innan utan det är bara 40 gånger. Gudomligt gott måste jag säga. Fy fan vad gott det var. Ja, då måste ni, om ni får tillfälle måste ni testa detta. Fruktansvärt gott. 5 tokar av 5 möjliga. Detta var allt för Tokyoki kokar lätt idag. Tycker ni om klippet? Gillar ni det? Glöm inte att tumma upp det. Sprid gärna kanalen vidare.
Och det kommer komma mer nu, vid juletider, det kommer komma mer. Vi ska göra röding, vi ska baka kaka, julakakan och sånt. Så vi ses snart igen, jag lovar er. Puss och kram, julagran. Ha det bra, hej!